Idag den 8 april är den internationella romadagen. Vi firar den till minne av den första internationella konferensen i London 1971 då romerna fick en egen flagga. Det är en dag då vi ska minnas vad romer har betytt och betyder för Sverige, för Europa, när det gäller kultur, när det gäller att bygga Sverige till vad Sverige är. Romer och resande har funnits minst 500 år i Sverige och det är människor som har varit med och skapat det som idag är Sverige.